En domare som gör ett sånt fel har inte rätt att fortsätta arbeta, menar Lobanovski. Ja, det var inte roligt att vara svensk under VM nere i Italien. Vår domare blev VMs mest utskällda och vårt lag ansågs även internationellt vara VMs största negativa överraskning. Varför blev det så? Ja, det finns många orsaker. Jag såg en lista på 40 stycken orsaker till att Sverige var så dåligt i VM häromdagen. Det ska vi inte dra här för då blir det inga matchbilder. Men jag vill framhålla ett par saker särskilt. En var att samma misstag gjordes som 1978 senast vi var med i VM. Nämligen att allt intresse koncentreras på den första motståndaren, Brasilien. Som vi egentligen hade råd att förlora mot. Det viktiga var ju matcherna sen, den andra och den tredje. Och de kom i skymundan tyvärr. En annan orsak var att så många spelare var ur form. Ett par till och med okuranta och det duger inte i ett VM. Och så var det naturligtvis det här med 4-4-2-systemet, det passiviserande förstelnade som jag har varit på så många gånger genom åren som svensk fotboll fastnat för länge i. Det är ingen tillfällighet att de fyra lag som blev helt utan poäng i VM av vilka Sverige var ett i grunden spelade 4-4-2 medan nästan alla andra spelade mer modernt. Ändringen mitt under VM, den var ju totalt misslyckad. Det går inte att ändra från något man kan till något visserligen bättre då som man dock inte kan. Svenskarna bodde i den lilla idylliska fiskestaden Camoglie söder om Genua. Hela den lilla stan ställde upp och höll tummarna för svenskarna. Förläggningen var de gamla Genua-förstarnas, dogernas, palats. Numera omgjort till ett av Italiens dyraste hotell. Från Camoglie åkte man upp till Turin för den första matchen mot Brasilien. Brassepubliken, 25-30 000 personer stor, gjorde hela dagen och hela stan och hela stadion till en enda stor fest redan långt före match. Ja, det var alltså 12 år sedan ett svenskt lag gjorde entré på det här sättet, in på en VM-arena. Glenn Hussein var en av de skadade, spelade inte. Men utstrålade precis som övriga svenskar stor optimism. Glada miner var det också på ledarbänk med förbundskapten Olle Nordin i spetsen. Roger Ljung. Efter till Joakim, Schwarz igen, Ljung igen. Nilsson, Brolin, mycket bollar i luften. På tavlan kom det upp att Brolin skulle vara varnad, men det var alltså fel. Careca, loss och mål. Boll som skär igenom hela det svenska mittfältet och försvaret. Bakom Peter Larsson dyker då Careca upp. Brasilianska ledning alltså sedan 40 minuten 1-0. Det är i 50 minuten av andra halvlek nu. Thomas Brolin igen snor runt lite med Galvao den här gången och får hörna. In på hörna. I farligt Brolin just som håller sig på rätt ställe, får inte bollen förbi två man på linjen. Där kommer Limpar tillbaka in mot mål. Och Limpar en gång till. Och där har vi ny hörna. Där händer en del. Roland Nilsson. Stefan Pettersson, lite för hög boll var det långt. Alltså nummer 19 stod där. Och det här är 2-0. Jajamensan, Frank. Bra Careca igen. Blixtrande anfall igen. Det är väl lite grann som vi pratade om tidigare. Att Sverige går före matchen lite grann. Och att brassarna backar in och satsar och rejält på sina kontringar istället. Valdo till Careca till Müller. Och så kommer Almauer. Hela laget nästan är uppe.
Jorginho avslutade. Typexempel på kontringsfotboll när den är som bäst. Man kontrar inte bara med en eller två spelare, utan man har kommer upp med 5-6 spelare för att avsluta. Sven Strömberg fick mycket mark framför sig. Och Brolin är kvick där inne. Han är loss, han är tagit loss, han är mål! Thomas Brolin gör sitt och Sveriges första VM-mål i 1990. Och han gör det på det viset vi valt att se honom hemma, tar emot. Går runt motståndaren i sträck, snabbt på bollen och kall när han väl har arbetat sig till läget. Petar förbi Tassarell. Ja, det ser vi det vi pratar om. När han får de här bollarna nere vid fötterna. Vilka härliga vändningar och rycker förbi sin back och avslutar på ett mycket, mycket kallt och fint sätt. Direkt efter matchen, 2-0, så kändes det ett tag som att det var slut, men det blev rätt spännande till slut ändå. Ja, jag tycker vi har en ordentlig kraftansträngning för att vända på matchen eller ta i kapp lite av det försprång som de hade fått via sina mål. Och killarna ska leda utav ansatsen som de gjorde. Men det är ett bra lag ni förlorar mot? Ja, visst är det det. Det är inte mycket att säga annat än att det är det. Och kanske ska vi våga störa dem lite hårdare än vad som blev fallet i första halvlek. Vi är lite, ska vi kalla det, försiktiga. Här har vi Costa Rica mot Skottland i Genua. Tian i Costa Rica heter Ramirez. En spelskicklig, teknisk och intelligent spelare. Här hittar han Jara, och Jara med en hälspark till Cayasso. Bäddar för ledning för Costa Rica, 1-0 i 48:e minuten. Det är så fint och lugnt, Cayasso sätter bollen bakom den skotska målvakten. Skottarna repar sig sen aldrig riktigt från den här chocken. Kämpar visserligen vidare hårt och rejält, men utan fantasi i sitt låsta 4-4-2-spel. Cayasso 1-0 för Costa Rica.